lite talande, för vi har en femte medlem som inte kunde ta sig hit för att hans pengar var slut. Han bor nere i Kalmar. Var det dags igen? Det hela kändes som det läs för bra. En förträfflig dag som bara du och jag. Ja, vi är på stan och hade en plan. Ut och far har lät så bra. Men så kom en kommentar. Fel kan gå att du vill stå upp var. Och bara sprang ur. Försökte leva i min rygg och stämma till. Men jag svarade och kommer tillbaks. Leva då. Göra nu.